Om recordingen då? Redan gjort. Jaha, okej. Okay. Skillnat. Är det här en ravin? Ja, det är det. Det är Mineshaft-ravin. Som inte har massa lava. Bara har jäkligt mycket iron. Vad är du ens? Du kan komma till mig så du kan hitta hur mycket saker som helst. Alex, kan du typ göra såhär, kan du typ göra såhär, bo! Så det är mitt. Jag förstår inte varför Sten löser det, men det bara är så. En gång till, Bob Skålskull. Varför inte? Vart är du? Vill inte tittarna se min fula nuna, höll jag på att säga fina nuna. Nej men alltså, jag fixar lite gravel. Jag håller på att fixa kol. Jag har typ, nästan, typ, 200 stämpar. Jag är här. Du ser. Ser du mig? Namn. Jag ser inte ditt namn. Ja, var är du? Hej. Da. Så. Oh, ja. Reaper. Och skelett. Och kol. Och spindel. Men kolla, jag fick en båge av skelettet. Ofta? Ja. Nice. Alltså, vad har stället är fucking epic. Jag hittade mer då. Så, sen jag kom ner i det här lilla hålet här, jag bara hittade fyra stycken iron-ställen. Så, jag har 3 stycken kol. Jaha. Varför är det så mycket grejer här nere? Behöver vi ens leta efter diamant? Ska vi inte bara bygga någonting? Klara med det här. Men alltså... Ja, visst, vänta. Inte än. Tog du järnet som smälte? Ja. Okej, bra. Ja, 17 på mig. Jag gjorde tools av armen. Vänta, jag kommer snart. En halv minut, okej. Okay. Ge mig en halv minut. Okej. Okay. Så är det bara du och jag tittar. Vad kul att komma på Alex med AFK. Visst är det? Ja. Jag står här och minar iron. Det kanske inte ni ser. Förutom ni är typ superduper. Så... Vad har ni för er? Jaha. Det verkar väldigt sköj. Jag hittade en till ravin. Ja, men senare. Jag hittade en till ravin, Alex. Vad var det som hände egentligen? Min fader hittade inte schampet. Så säg mig, var var det på natten? Tydligt tålen med den orden. Skacka känner var var det. Jag undrar just. Ska vi se.
Vi som vandrar genom livet. Vi kastar det fjärran mål. Ja, nu slutar vi med det. Det finns säkert någon copyright på det här. Jo. Hitta guld! Guld! Det mest användbara i hela spelet. Är det någon som ser mitt hår? Hitta guld! Guld, guld! Iron, iron, iron! Kol, kol! Iron, mums! Jag är rik, Alex. Jag hittar guld. Alltså, det känns som att det börjar typ bli dags att gå upp snart. Jo, snart. Vänta! Inte än. Jag ska bara ta lite ores här. Nästan ett snack iron på mig. Jag hittar spanor! Ja. Nice. Vänta, vänta. Vi skulle kunna göra en XP-farm här. Nej, XP-farm är tråkigt. Okej då. Nu ser jag. En hink. 8 iron, bröd, 4 redstone, 2 vete. 3, vänta, 6. Oh my god. Vänta, jag blir attackerad. Fuck. Spring! Mhm. Alex stannar i episoden. Skulle äta ett öga. Faktiskt 3 öga. Du är typ matförgiftad att ta HP av det. Jo, men alltså, man kan inte dö av gift. Nej, jag vet. Man kan inte dö av hunger. Nej, men jag fick ju health regen. Mhm. Så det var värt det. Alltså, vi borde typ rensa den här ravinen innan vi går upp. Ja, men det är så fan det är. Jag vet inte vart du är i Lappis. Men vi får väl möta oss någonstans där uppe eller någonting, jag menar. Ja, hittat en ravin så jag vet i alla fall vart uppe är. Alltså, jag tycker det är lite konstigt att facklor stoppar vattenflöden, men ja. Det är väl bara för man blockar ut source-blocket. Trä. Lägg av, Danne. Blir det faktiskt. Sluta upp med det där. Men vadå? Wood. Vad fick du av spanen? Jag fick 2 hinkar, 8 iron ore, eller iron tackor, eller yard, iron ingots. 3 vete. Lite string, lite gunpowder. Vad mer fick jag? Lite redstone också. Okej. Det var typ allt. Lite rödsten. Okej, nu ska jag fan ta mig upp alltså. Känns som en redstone är typ värdelöst förutom att man har teknik. Men det är bara för att vi inte kommer på någonting att göra med antagligen. Men alltså jag känner liksom att... att det inte är så himla nödvändigt egentligen. Om du kör... fuck, survival och... alltså du... om du kör survival typ med din kompis bara så... finns det ingen användning av dem. Man kan det liksom... man behöver inte bygga något hemligt eller något skit. Nej. Åh, diamanter! Ofta? Ja. Nice. Jag har lite ner i lava nu, okej? Okay? Jag ska försöka, okej? Okay? Just bug. Okej, okay, jag ska fan ta mig upp. Diamanter och rödsten, hur mycket är det då? Snälla, säg inte mer än 2. Säg åtminstone att det är 3. Är det 3, du blir fan glad. Det är säkert bara 2. Jag blir gladar för kladar. Åh, yes, det är 3. Eller mer. Nej, det är 3. 3 stycken. Okej, okay, nice. Så vi ser. Så gör vi en 3 stycken av iron och guld. Tur att jag sparade lite trä som jag tog av dig. Så tog jag trä av mig? Jag tog 12 trä av mig.
Diamanter. Serverns första diamant. Minat av mig. Jag vill inte att diamant ska ramla ner i lavan däremot. Så det blockar vi för. När ska du komma upp egentligen? Ja, när man har diamanterna, jag gör det här. Okej. Så, tre diamant. Upp, jag hörde något monster ramla ner någonstans. Det enda som inte kan förstöra det här är om det var en creeper. Det är en zombie. Ändå tror jag inte creepen dödar mig eftersom att jag har armor. Har du typ bläddra armor? Nej, jag gjorde en iron chest. Okej. Okay. Okay, jag tror jag ska komma upp nu. Jag ska gå upp och leta typ efter någonting. Den här ravinen är för långt ner, man kan inte se ytan. Ja, jag börjar ta mig upp ändå. Sakta men säkert. Det finns så mycket iron som helst där emot. Rör uppe. Jag har fast en fin liten damm. Han ska ju fan bygga vårt hus. Jag ska bara gräva mig rakt upp. För högt upp för att jag ska kunna komma lava. Kusor! Kom hit! Jag kan höra kor nu också. Det var en ko nere i grottan. En grottko. Grottsfår. Jag tänkte precis säga kusin till gråfåren. Dö ko! Vart är du? Jag har en känsla av att vi kanske är lite utspridda. Och det börjar bli natt. Ja, faktiskt. Jag är nära en strand. Här skulle man kunna bygga huset. Vänta, vart är du? Jag är biffar, kan man vara. Vart fan är du? Det är vid en strand. Varför korna så jävla snabba? Så jävla långt bort kan det inte ha kommit. Eller? Jag vet inte, antagligen inte. Ska jag börja springa in mot land tror du? Är du nära vattnet? Ja, typ. Är du nära ett ställe där det är typ jättestort berg? Jag ser inget berg. Jag ser ett sjukt stort berg där jag vill ha mitt hus. Men är du vid vattnet? Ja. Alltså jag vill att det ska vara precis vid vattnet så jag kan följa vattnet. För att komma till mig. Oh fuck! Är det ravinen? Oh god. Ah, ja. Jag vet vart det dog i alla fall. Jag har pumpor. Jag vet inte vad det är, men jag vill helst komma till dig så att jag inte behöver bli av med diamanterna. Ska vi se. Jag är vid swamp. Ja. Okej, vänta. Jag är vid ett träsk. Oh fuck, tre creepers. Spring! Fiskar. Spring. De är kolig och ett skelett. Kan du se oss? Jag tror jag vet vad det är. Vänta. Fan dog jag. Fan, dog jag. Här är en liten kulle typ med pumpor. Vill du ha pumpor? Ja.
Vad är det? Tror jag vet vad det är. Nej, jag ser. Nej, vänta, jag trodde jag såg ditt namn. Fuck! Oh, god. Jag hörde en creep explodera, jag hörde. Åh, oh, god. Alltså, varför? Det lät som att det var supernära. Får vi se. Här är ett jättestort berg bredvid svampen. Gå mot berget. Det är typ superstort, det är typ grisar med. Är det typ brett? Ah, ja, där är du, bakom dig! Var? Ja, den står still. Ja, där är du, hej! Ja, nice. Det är en gris. Antingen skulle vi kunna bygga vårt hus där uppe, eller längre in i skogen där det var typ en liten bäck eller vad man ska kalla för. Mm. Vart vill du bygga då? Nej, ja, nej, jag gillar bäckar, jag bygger hus på en bäckar, men jag vet inte. Är det verkligen så snyggt att ha ett hus på ett berg? Nej, alltså vi kan ha liksom så att det sticker ut ur berget. Jaha, nej, jag vet inte. Jag vet inte, vad tycker du är snyggast? Det är en creep precis bakom det. Fuck, ah, jag ska... my life! Creeper. Vad i helvete. Ah, ja. Du vet vart det här är, va? Ja. Okej, bra. Jag dött på samma ställe typ 2 gånger så. Oh shit, mitt sissvärd gick sönder när jag hoppade på en creeper. Ja, det var 7. Betahål. Vart fan dog jag? Va? Vart fan dog jag? Där. Vart nej. Spindel. Fan, dö! Måste kol här. Låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara! Har du startat om recordingen igen?